Da min første gjest I kveld slo igjennom som 10-åring, visste hun allerede at hun skulle bli verdensstjerne. Nå hun 19, og alt gikk etter planen. Velkommen, Sara Larsson. Tack så jättemycket. Kul. Kommer du ihåg, om vi går tilbake, innan du ble kjent, kommer du ihåg den første sangen du virkelig lærte deg? Ja, det var ju säkert någon Carola-låt, tror jag faktiskt. Eller Whitney Houston. Kan du synge som Carola? Om jag kan härma Carola? Ja. Ja. Nej. Jo, men du... Oj, så bra. Nej, men tack. Nej, men... yeah. Det fantastisk. Ja. Tack så mycket, tack. Carola grym, Whitney Houston grym. Du, det må jeg si du også Du har gjort en utrolig, man kan si rakettkarriere, men du har vært, men du er 19 år. Ja. Men du har vært med rett lenge. Ja, jeg har jo det. Og nå det jo blitt, altså nå så jeg deg på et av USAs største show just nu. Og du fikk åpne fotball-EM, som vi så her. Og nå kommer det med nytt album. Og har du fortsatt kontroll over din egen tid? Eller det lätt att tappa kontrollen över sin egen tid? Ja, jo, lite så är det ju. Men det är väl bara för att mitt schema är väldigt fullsmockat. Det är alltid någonting, jag är väldigt sällan ledig, vilket är positivt. Jag är upptagen, jag gör mycket grejer, jag gör roliga saker. Jag älskar det jag gör, men alltså jag är en sån person som inte har koll på någonting. Alltså jag var så här... Alltså igår så stod jag så mamma, vad ska jag göra imorgon? Det är någonting jag ska göra. Och man sa, här är jag nu idag. Men det är väldigt mycket så att jag har inte koll på mitt liv. Och det tycker jag är underbart. Ja, så du vill ha det sån? Ja. Hur lång din horisont då? 2 dagar kanske max. Ja, men du tjänar ju mycket pengar. Har du kontroll på dem? Nej. Okej. Nej, men det tycker jag också, är väldigt skönt. Det är mamsen och pappsen. Ja, men då är det är bra. Ja, men de håller ju koll. Jag vet att de skulle inte lura mig på pengar och så. Jag tror man hoppas. Och så sitter jag om 20 år och bara, ja, det var ju då första, nej. Det vet jag att de inte skulle göra. Men får du någon fast summa eller hur? Ja, men igår så var jag så här, mamma, nu ska jag gå på bio, kan du lägga över 200 spänn? Alltså, det blir så, för jag känner att jag bor fortfarande hemma, jag betalar inga räkningar, jag har ingen bil, jag har inte ens ett körkort än. Jag har inga utgifter egentligen, det enda som jag spenderar pengar på är nöjen. Och jag vet att om jag hade haft tillgång till alla pengar så hade det blivit väldigt mycket nöjen. Det hade blivit så hade jag gjort. Så, okay, har du köpt någon dyr ting som har varit smart och som har varit bra, eller som har känts bra att köpa, eller? Ja, igår var det faktiskt, tror jag, eller i förrgår, så köpte jag en lägenhet till min farmor. Såna... Ja, men det är ju fantastiskt. Ja, men såna grejer känns ju värt att lägga pengarna på. Då ringer du din mamma och frågar, kan jag få så mycket för jag ska köpa en lägenhet till farmor? Nej, det är ju faktiskt mamma som håller koll till som ska vi göra här. Och jag sa absolut, självklart ska farmor ha en liten lägenhet. Så farmor, har hon flyttat in eller har hon... Nej, det är ett nybygge så det blir klart nästa år. Och då flyttar hon till Trosa, för där bor resten av mina kusiner, hennes syster. Och det är liksom nu är hon ju helt själv i Oxelösund, sitter hon. Där pappa växte upp. Så att det blir nog jättebra att hon flyttar dit, tror jag. Men hon blev glad då? Ja, men det blev hon. Det vill jag tro. Det tror jag också. Jag hoppas bara hon hinner leva tills lägenheten blir klar. Ja. Men det vore jättetråkigt annars. Sara, du nämnde att du är ju 19, du skulle ju kunna ha körkort, men det har du inte. Nej. Skulle du vara bra chaufför, tror du? Eller känner du att du har potential? Jag vet vart du vill komma. Ja, men jag vill komma till, för jag har läst någonstans att du har ju, även om du inte har körkort så har du ju kört lite. Jag har kört. Jag har ett moppekort och det betyder ju... Ja, alltså det här måste du förklara mig, för att jag är inte från Sverige och det är bara i Sverige man har den här konstiga... Det är så? Alltså, Ingen kör moppe i Norge? Jo, man kör ju... Jo.
Man kör alltså moped kör man ju sån om man inte är tuff nog till att köra en motorcykel. Men man kör ju inte den här konstiga mopedbilen. Nej, som ser ut som en bil. Det är alltså som du säger, det är en bil. Det ser ut som en bil men den går i 50 km/h. Ja. Så jag får köra överallt. I Stockholm så finns det ju hur mycket vägar som helst som inte är motorvägar. Men hur bra har detta gått för dig? Det gick så pass bra att de valde att inte sponsra mig mer, om man säger så. Det blev... jag har krockat några gånger, så att säga. Ja. Ja, och det har varit för det är inte bara du är en seriekrockare. Ja, du vill se det så. Ja, men det kan man väl säga att jag är. Ni som bor här i Stockholm vet ju Klara tunneln, tror jag den heter. Ja, från city då ut känt, södra trafikerat tunnel, ja. Exakt. Och den går åt 2 håll som det brukar göra på en väg. Men då är det alltså en tunnel som går åt ett håll bara och en tunnel som går åt andra hållet bara. Så att när du kör in i tunneln då går det åt ett håll. Och jag råkade ju då köra in i fel tunnel. Och det här var ju... Men jag måste få förklara. Det här var ju väldigt sent en tisdagkväll, klockan var 12. Det var inga bilar ute. Och jag hade haft min körkort i en dag. Och så skulle jag hem, jag var jätteglad, körde min lilla bil. Skulle jag hem. Och sen så visste jag inte riktigt vart jag skulle. För jag hade ju bara haft körkortet i en dag. Sen tänkte jag så här, är det höger eller är det vänster? Är det höger, är det vänster? Så är det sånt här stort påbudsmärke, höger. Men jag var så här, vet du vad? Vänster känns rätt. Här ska man följa magkänslan alltså. Det är viktigt. Så jag åkte in, började köra i högerfilen, du vet, för jag kan köra. Ja, så kör jag i högerfilen. Så kommer någon i min fil som vi rundan börjar tuta och jag sa, vad fan kör du i min fil för? Jag kör i högerfilen. Och sen så kommer då en annan bil vid frontalkrockar och då inser jag är i fel tunnel. Men det gick ju väldigt bra. Det hade kunnat sluta olyckligt faktiskt. Ja, verkligen. Ja. Så baksätet är en jättebra idé tycker jag. Och, men du... här är jag helt säker på att dina föräldrar håller med. Ja, jo. Jag vet att du kommer från ett hem med ett diskussionsklimat där det har varit lov att diskutera och speciellt med din pappa som är yrkesmilitär. Så jag läste någonstans att du och din pappa kan diskutera i timmar. Verkligen. Vad diskuterar ni då? Nej, men i min familj, jag pratar ju väldigt mycket och så. Men jag kommer aldrig komma i höjd med hur mycket min pappa pratar. Det är alltså ingen stopp på honom. Så att jag vet inte om, alltså vi diskuterar ju väldigt mycket. Men man kan ju fråga en simpel fråga till pappa och det slutar med en redovisning för någonting. Så att han är väldigt duktig, han kan otroligt mycket. Jag har aldrig träffat någon han det som kallas i feministisk lingo för en mansplainer? Ja, om man är... Men det har jag sagt så många gånger till honom, du får sluta mansplaina mig. För jag kan fråga världens enklaste fråga och det slutar med att jag får stå och lyssna på honom i så här en kvart. Men han är fantastisk, han kan otroligt mycket och det är väl på grund av honom som jag intresserar mig väldigt mycket för samhällsfrågor. Jag vill lära mig om så här, politiska klimatet. Vi pratar väldigt mycket om, för mig är feminism en stor fråga som jag intresserar mig för. Yeah. Nej, men så det känns kul. Det känns otroligt roligt att det har varit så under hela min uppväxt. Du har ju varit väldigt tydlig på ditt feministiska ståsted och egentligen tydlig politisk röst i helt tatt, i tillägg till din sångröst. Och speciellt i sociala medier. Ja. Jag menar, du twittrar ju ungefär, om du inte slår han så ungefär på Donald Trump-nivå. Ja, det är ganska mycket. Ja, det blir ganska mycket. Känner du att du någon gång ångrar? Att jag vadå? Ångrar någon av tweetsen dina? Att det blir som, oj, jag gick för hårt ut? Eller, Alltså det var väl en grej som jag var tvungen att ta bort. Och det var efter jag hade sett första filmen av 50 Shades of Grey. Och jag personligen tycker inte att det är min typ av film. Jag tycker att den var dålig. Okej?
Och då skrev jag bara en tweet att ja, om ni är så intresserade av det här kan ni bara gå in här. Och så länkade jag till Pornhub. Men det var en enda grej som jag bara nämner, det är en av många pornografiska sajter på nätet. Det finns fler. Ja. Men bara så man har förklarat vad det är. Ska jag förklara vad det är? Nej, jag har förklarat det nu. Inte mer om det. Inget mer om det nu. Nej, inget mer om det. Nej, men det är en sån grej, men det är inte för att jag kanske ångrar mig, utan det är för att mitt skivbolag anser kanske så här: okej, du är jätterolig på Twitter, du får säga precis vad du vill. Men såna här grejer kanske inte är nödvändigt. Men du, när du säger för till exempel sån, jag hatar män eller jag hatar killar och så. Ja. Det blir ju bråk. Det blir bråk. Ja, det blir många sura män där ute. Ja. Och du hör ju från flera av dem. Ja. Och du har kanske inte ment dem personligen. Ibland har du ment dem personligen också, men inte alltså eller menar du absolut alla män eller menar du? Blir du kränkt? Nej, jag är okränkbar. Men jag skojar. Nej, men det är klart att självklart menar jag inte alla män. Jag tycker att den här debatten är så uttjatad. Jag menar bara att machokulturen och män i allmänhet i grupp är läskiga, obehagliga, jobbiga. Exakt, och det som sker då, när du menar... Det som händer då, när du har en sån åsikt så kommer det ju så kallade troll på nätet. Verkligen. Hatmeldingar. Ja. Så läser du dem? Till en viss del. Jag tror att ju mer jag håller på och är väldigt mycket på internet, precis som alla ungdomar är idag, så lär jag mig väl att så här, nej, alltså, på Twitter då, det är mycket ägg. Ja. Sådana som har profilbilder på ägg. Ja, som är de här... Ja, men de här äggen, det är ju alla i privata profiler, eller så är det någon som har 0 följare. För det är någon anonym, då har man ägg. Exakt, det är väldigt anonymt och så här, skyddat. Det är oftast de som kommer ut och skriver de värsta grejerna. Ja. Och där är det på något sätt enklare att inte ta åt sig av det, för att det känns som att... Förstår du vad jag menar? Det känns liksom inte riktigt på riktigt. Jag menar, jag hade skrivit precis lika mycket inlägg, om inte mer, om jag inte hade alla följarna. Och som sagt, jag har vuxit upp i ett väldigt diskussionsvänligt klimat sedan jag var liten. Och det är bara sån jag är som person. Alltså jag vill säga vad jag tycker. Jag vill höras och synas. Jag vill att folk ska lyssna på mig. Så när du diskuterar idag typ jag hatar alla män, men det är pappa. Ja. Håller han med? Nej, men han förstår ju vad jag menar. Alltså, återigen till just det irrelevanta samtalsämnet om alltså det här alla män. Det är inte så att min pappa tar åt sig. Nej. Inte mina killkompisar heller. Jag har män i mitt liv som jag älskar att se upp till. Men det är just den här... Jag menar... Inte alla män, nej vi vet. Men om du inte är våldtäktsman, om du inte misshandlar kvinnor, om du inte är en översittare i alla rum, om du inte... Alltså, ta inte åt dig då. Det är väl bara det. Eller förstår du vad jag menar? Man måste inse att man har privilegier. För det tror jag verkligen på, att det finns privilegier i samhället. Och man har ju otroligt mycket privilegier om man är vit, om man är man, om man är rik, om man är cis. Så får man checka av sig. Okay, men vad är jag privilegier? Alltså, vad är mitt privilegier? Men jag är cis, jag har en ideal kropp, jag är hetero, jag är vit. Det måste jag också se. Tusen tack för att du var här. Tack så jättemycket.